att skriva en personbeskrivning. Vi tränar struktur och adjektiv. Struktur för en personbeskrivning. En personbeskrivning beskriver en person, har en rubrik, oftast namnet på personen, har en kort inledning, namn, vem, född och bor, beskriver personens utseende och egenskaper. Då är det många adjektiv. Beskriver vad personen har gjort tidigare i sitt liv. Preteritum. Beskriver vad personen gör nu. Presens. Har styckeindelning. Jacques Benoit. Han heter Jacques Benoit. Han kommer från Elfenbenskusten men flydde till Ghana på grund av kriget när han var liten. Han är född den 5 augusti 1985 i staden Abidjan. Jacques Benoits hår är kort och mörkt med små lockar. Han är lång och vältränad och har en gullig smilgrop i högra kinden. Han är en glad och positiv person men tycker inte om orättvisor. Han är engagerad i människor, speciellt barn som har det svårt. Jacques Benoit kom till Ghana när han var liten. Hans mamma kunde inte försörja honom, så han levde som gatubarn. Ibland bodde han på barnhem. Han tyckte inte att barnhemmen var bra eftersom personalen inte var schyssta mot barnen. När han blev stor startade han ett eget barnhem. Efter några år skapade han ett barnhem och skola tillsammans med en svensk kvinna som heter Emily Kanter. Barnhemmet heter Great Ando International School. Jacques är mycket engagerad i sitt arbete med föräldralösa barn. Och han har både ett Facebook-konto och ett Instagram-konto. Där skriver han mycket om sitt arbete och försöker sprida sina erfarenheter till andra människor. I framtiden planerar han att öppna fler barnhem i Ghana. Vi tittar på strukturen i personbeskrivningen av Jacques Benoit. Först har vi en rubrik och rubriken är oftast namnet på personen och här är det namnet på personen. Här i det här stycket har vi en inledning. En personbeskrivning har en kort inledning och där säger man namnet, var personen kommer ifrån, när han är född, hon eller han och kanske något kort om personen. I det här stycket så beskrivs personen. En personbeskrivning beskriver personens utseende och egenskaper. Och det görs i det här stycket.
personens utseende och egenskaper. Och ni kan se de olika styckena i texten. Ett stycke, ett stycke. En personbeskrivning beskriver vad personen har gjort tidigare i sitt liv. Och i de här två styckena så kan man läsa vad han har gjort tidigare i sitt liv. Två stycken där det beskrivs. Och de flesta verben är i preteritum. När texten beskriver vad han har gjort tidigare i sitt liv. Och i en personbeskrivning beskriver man vad personen gör nu. Och den är i presens mestadels. De flesta verben i presens. Vi tittar på adjektiv i texten. Här har vi adjektiv i texten. Han var liten. Det är en person. Och man skriver liten. Hans hår är kort. Det blir kort med T eftersom det heter ett hår. Det är mörkt. Håret är mörkt. Också T. Små lockar. Det heter liten i singular, men små i plural. Lockar är plural. Han är lång, inget konstigt, lång. Vältränad, gullig. Allt det beskriver han, personen. Han har en smilegrop i högra kinden. Högra kinden, bestämd form, en bestämd kind. Han är glad och positiv, vanligt adjektiv. Han är engagerad. Och barn som har det svårt. Svårt är också ett adjektiv. Det kan också vara adverb. Vi har adjektivet liten igen. Och det är han som är liten. Om det hade varit dem, då hade man skrivit små. Bra är adjektiv, men det böjs inte efter singular och plural. Det är alltid bra. Schyssta, det har vi ett A på eftersom personalen är plural. Stor, det är bara stor för det är tillsammans med han. Det beskriver han. Och så har vi svensk, en svensk kvinna, singular, bara svensk. Och i slutet av texten så har vi mycket som är ett adjektiv och där också ett adverb. Och det är en förstärkning till adjektivet efter här. Så mycket engagerad beskriver hur Jax är. Föräldralösa. Där har vi ett A eftersom barn här är plural. Det var många adjektiv och det var mycket information i den här filmen. Jag hoppas att du förstår det mesta så att du inte är allt för förvirrad.